Det är nästan lite det för poserande. I den här pjäsen, i Spelen varm katsan, det är det, säger Hasse de Medeiros, nu dör jag och dör, om jag inte minns fel. Ja, borde han först egentligen han säga, nu, det var länge sedan jag nej, han dör men sen fortsätter han prata och då så börjar han säga, min snopp är borta. Ah, som man gör. As one does när man just har dött. Nej, det kanske vi ska läsa ja, i showen. Absolut. Kan du läsa Hasse då? Ja, gärna, med glädje. René. Mm. Du, apropå showen som du säger. Showen, ja, ja, man får inte kalla det. Jo, vad heter det då? Ja, kabaré säger man. När man så, ja. Men ja. Apropå showen kabarén så är det bara en sak som jag bara vill säga till dig. Mm-hmm. Som inte, jag vill inte på något sätt lägga någon sordin på stämningen eller censurera det. Men så här. Ja. Du är ju gäst på onsdag. Mm. Tillsammans med Magdalena Ribbing som är ständig gäst. Jag vet. Ja. Det ska bli så himla roligt. Ja, jag vet att du tycker. Jag har bara träffat henne jättekort förut, men kanske hoppas att vi får prata. Kanske finns en anledning till att ni bara har träffats kort, tänker jag. För så här, Martina. Ja. När du träffar Magdalena på onsdag, så bara jag ber dig, du får absolut inte nämna någonting om maskeradbalen. Nej, ja, det är att hon är släkt med en mördare. Du tändes det där i dina ögon. En av Gustav III:s mördare. Det var ju lite äckligt. Titta på mig när jag pratar med dig. Och döda en kung. Du tagit tänk att de ska hålla på och älta den här gamla.